vinden den kantrar så att det blir rökfyllt precis överallt. Så vi var tvungna att retirera och lämna slangen som det var. Sen fick vi börja om på nytt. Och det brann ju precis runt omkring. Eftersom torven, i den blåsten där så flyr det glödande torv och satt eld på träd och ja, maskiner och allt. Så vi var tvungna till att backa. Vi snakkede lidt om, at dagen før var det 1. april, så det var lidt en joke, så vi troede ikke rigtigt på det, da vi kørte det ud af. Det havde slet ikke i min vildeste fantasi haft tanke til, at det skulle blive så stor en brand, som vi kom ud til. På grund av värmen smälte slangar och anslutningar i de intilliggande paraffintankarna. Så trots att man kunde dämpa branden med skum så kom hela tiden nytt bränsle till branden när mer och mer paraffin smälte och rann till. 4 bränder under samma kväll, varav 3 anlagda i gamla täta trähuskvarter, satte Bergens räddningstjänst på prov den 11 april 2013. Här är det väldigt täta hus. Nu är ju det hus över, det ligger ju högre upp. Så pri en var att stoppa den här så den inte ville gå i huset ovanför. Och därför väntade vi lite med insatsen där nere. På grund av att vi hade inte manskapet då. TIB, eller tjänsteman i beredskap, det är ju kontaktpunkten till MSB i akuta situationer. Och vi finns ju tillgängliga dygnet runt. Syftet med det här stödet är att kunna ge räddningstjänstaktörerna, alltså kommunal räddningstjänst, det kan handla om länsstyrelser, stöd i, när det gäller att tolka lagstiftningen i en akut situation. Vi har även möjlighet att hjälpa till med rent taktiska, tekniska ställningstaganden med stöd av RIB, med stöd av andra stödsystem som vi har då. Har vi måste erkänna att någon gång så har våra insatser inte gått sånt som vi hade önskat oss, och därför har vi ju tagit konsekvensen i den sista risikobaserade dimensioneringen i København och satt pengar in till det här lärings- och utvecklingsprojektet. Lite grann som 90 sekunder, bara lokalt riktade. Och då är det ofta så att vi har en konkret händelse som vi tycker är väldigt mycket lärande, så kan vi sätta olika fokusområden där.